Filbytessystemet läser av vägmarkeringar och förutsäger bilens kurs via en kamera. Om bilen svänger och korsar en linje utan att körriktningsvisarna används, hörs en signal som efterliknar ljudet från en räfflad vägmarkering och siktindikatorn visar rött. Systemet är aktivt när hastigheten är över 70 km per timme och om en linje korsas. Funktionen kopplas in från multifunktionsdisplayen.